hela tiden. Grepp. Håll ihop. Upp med dig, Vincent. Håll ihop. Bravo! Så ja. Bra där, Noah. Nu kör du. Starkare. Nu! Upp. Grepp. Direkt nu. Grepp hela tiden. Så, dra. Fortsätt, jobba. Kom igen. Nej, ingenting. Upp Vincent. Upp i fasthållningen, kom igen, jobba upp i fasthållningen. Nej, ingenting. Upp i fasthållningen. Fortsätt jobba hela tiden, kom igen, aktiv. Upp med dem. Var aktiv, loss med benen. Så ja, loss med benen. Så, håll det. På där. Bravo Vincent. Fortsätt. Bravo, du år. Ut med det. Kom igen. Vincent, nu är sista 20. Nu är allt. Kom igen nu. Positivt hela tiden. Så. Sista 20. Det är Ippon det gäller. Kom igen nu. Ja, attack. Upp. Sista 10, kom igen nu. Allt Vincent, kom igen, spring! Sista attack. Bra. Det är bra. Han har kämpat, det är bra. Kom igen grabbar, nu är det... Kom igen Fredde!